Blir museiupplevelsen bättre av mobilförbud? Ett system för nationellt prioriterade samlingar, vore det en bra idé? Och behövs det en strategi för hur vi bevarar barn och ungdomars kultur, till exempel på TikTok? Det är frågorna vi tar upp i museipanelen nu på fredag. Tre personer med olika perspektiv på museisektorn diskuterar aktuella nyheter och trender. Våra panelmedlemmar den här gången är Anna Hadders, utställningsproducent på Regionmuseet Skåne, Christer Björklund, museichef på Dalarnas museum och Kerstin Brunnberg, ordförande Kulturhuset Stadsteatern. Vi sänder direkt på Facebook och YouTube fredagen den 31 mars klockan 9.00. Missa inte det! Vi ses!